Då är det dags för Varena kunskapsrond, klart man hänger med. Och i veckan så har det som sagt uppmärksammats hur det är att leva med alkoholister. Och på tal om att tvingas lyssna på någon som drar osannolika historier och pimplar vin redan på söndag förmiddagen, ska vi se vad blott kan om just Svenska kyrkan. Fortsätt bönen, Fader vår som är i himmelen. Varför hör du aldrig av dig? Går du kvar samma fråga? Nej. En relevant fråga tycker jag. Helgat var ditt namn. Vem har valspråket Gud är större? Peter Harrison. Nej, vår ärkebiskop Antje Jackelén. Istället för kyrka så säger Jehovas vittnen. Får jag komma in? Rikets sal. Vad skiljer en kyrka från en moské? Moskén har besökare. Susanne, en kyrka är avsedd för kristen gudstjänst, en moské muslims. I Tyskland säger man Gemeinschaft. Men vad säger vi i Sverige? Håll käften. Nattvarden, ni får ett rätt faktiskt. Ja.